Den stora musiktrenden 2010 var ju via tv-programmet Så mycket bättre när artister sjöng andra artisters låtar. Vi tänkte med anledning av det göra ett litet ögonblick här. Du har enligt oss skrivit årets låt vid protesfabriken Stängsel. Och här för att framföra den är årets vattendelare i musikbranschen om man så vill. Folket älskar dem, de fyller grönan, men den så kallade credmaffian älskar att pissa på dem. Varsågoda, Hoffmaestro! Håkan, hur kändes det? Ja, fantastiskt vackert. Vad bra. Gud, vad bra. Jag är så rörd. Jag kan inte ens börja förklara detta. Vad fint. Ja, underbart. Vilket band. Vilket grymt band.